Jag heter Linda Jonsson och jag är socionom och jag är lektor i barn- och ungdomspsykiatri vid Linköpings universitet på Barnafrid. 1996 så sa vår dåvarande IT-minister Ines Uusmann att internet är en fluga som kanske blåser förbi. Så blev det ju inte. Men då, 1996, var det inte en helt otänkbar analys. Utveckling är kul, men det är också väldigt svårt att sia om. Med utveckling så följer möjligheter, förändringar, anpassning, men också nya utmaningar. Och det är just det som är så intressant med nätet. Att det ger så oändligt med möjligheter att vi idag tycker det är helt omöjligt att leva utan. Men det innebär också nya situationer, både för barn och för vuxna. I Sverige så har nästan alla barn från 9 år upp och tillgång till internet. Och 95% av alla barn från 13 år är på sociala medier. Det ger fantastiska möjligheter som även innebär att det uppstår situationer som man inte är förberedd på, inte blir som man tänkt sig, och situationer som kan leda till kränkningar och övergrepp, precis som i livet utanför nätet. Det finns hyllmeter med forskning om nätbeteende hos vuxna och barn. Men det finns ytterpyttelite om barn som utsätts för sexuella övergrepp och särskilt vad det innebär för konsekvenser för de drabbade barnen. Jag har jobbat och forskat med barn och sexuella övergrepp på nätet i 10 års tid. Och utifrån den forskning som jag har själv gjort, den jag tagit del av och alla människor som jag har träffat under de här åren, så tänker jag nu diskutera 5 vanliga föreställningar, eller ni kan kalla det myter om ni vill, som jag vill prata om kring barn och sexuella övergrepp på nätet. Den första är att vuxna förstår sig inte på nätet, medan barn kan allt och de får med sig det i modersmjölken. Nej, barn kan inte allt om nätet. De kan väldigt mycket, de är jätteduktiga, men det är vuxna också. Vuxna gör massa saker på nätet. Man betalar räkningar, man chattar, man läser nyheter och man har sex och så vidare. Och barn gör också massa saker på nätet, men ibland så är man då på olika arenor. I en studie från EU Kids Online så var det bara en tredjedel av alla 9-16-åringar som menade att de visste mer om nätet än sina föräldrar. Och forskarna som gjorde de här studierna, de menar att myten om att barn kan så mycket mer än vuxna riskerar att göra att barnens behov att lära sig och att utveckla sina digitala kunskaper glöms bort eller kommer i skymundan. Barn, de behöver vägledning och de behöver stöd i livet. Och det livet, det är både på och utanför nätet. Nummer 2. Det går att se på en bild om det är en övergreppsbild. Nej, det gör det inte. En bild ger väldigt lite information, i alla fall om uppkomsten av den. Så att förstå det så måste du fråga den som är på bilden. Och det, om det gäller en avklädd bild så kanske den skickades till en partner för man tyckte det var kul, man ville det här. Men det kan också vara att hen har tagit den fast den kände sig rädd, tvingad eller hade blivit hotad eller lurad till att göra det. Det här kan du inte se på bilden. Att skicka avklädda bilder är lagligt och det är inget fel om personen som tar emot den också vill det. Problemet är att det finns människor som hotar och tvingar och sprider bilder utan samtycke. Och det är där som fokus ska ligga. Fokus ska vara på de som exploaterar våra barn, som utnyttjar dem. Barnen som utnyttjas, de har aldrig gjort något fel. 3. Alla barn kan drabbas när som helst av sexuella övergrepp på nätet. Både ja och nej, det kan vara så. För vem är inte som vem som helst? Men vi som forskar, vi har funnit i upprepade studier en tydlig profil på de barn som tar mycket risker på nätet och de som utsätts för sexuella övergrepp på nätet. Och det handlar om unga som tidigare utsatts för svåra händelser i livet. Det kan till exempel vara utsatthet för våld, sexuella övergrepp. Och de är inte sällan polytraumatiserade, alltså att de har varit utsatta för flera olika svåra händelser i livet. De är mer ensamma, de skattar sin relation till föräldrarna som sämre och de är oftare också mobbade. De är inte online mer än andra,
Som man kanske kan tro, men de gör lite andra saker. Till exempel så är de mer på sociala medier och har mer kontakt med olika människor. Men övergrepp kan egentligen drabba vem som helst, för vem är inte som vem som helst? Övergrepp på nätet är inte på riktigt. Men vad är då på riktigt? Vad är verklighet? Allt som händer i ditt liv, det händer och det är på riktigt. Livet på och utanför nätet är din och din barns vardag. Utanför nätet är det självklart att vi inte låter barnen liksom springa på stan hela natten eller prata med vem som helst. Men det är som vi har andra regler när det gäller vad man får göra på nätet. Det är som om vi tror att det som händer där inte är lika riktigt, inte lika verkligt om någonting skulle hända. Att det inte är så farligt. Men övergrepp på nätet, det är på riktigt. För barnen kan känna att det inte finns någon utväg om de här övergreppen fortsätter, eftersom förövarna kan kontakta dem dygnet runt. De här förövarna kommer in i deras trygga sfär, ända in i deras eget sovrum. Texter, bilder och filmer kan förvaras och delas med andra och barnen vet inte om eller när det sker. Och bara vetskapen om att det finns bilder, det påverkar barns hälsa negativt. Och det blir ännu värre om barnen vet att de här bilderna är spridda. Och den sista föreställningen, nummer 5, att sexuella övergrepp på nätet inte är lika allvarligt som övergrepp som sker utanför nätet. Många studier har visat att de mest allvarliga formerna av sexuella övergrepp är de där det sker kontakt eller penetration och eller penetration. Men vi vet ju väldigt lite om sexuella övergrepp på nätet och vad det faktiskt innebär för våra barn. Tack och lov så är det ju ganska få barn som drabbas. Men det tycks som att de som drabbas, drabbas illa. Studier från vår forskningsgrupp visar att barn som utsatts för sexuella övergrepp på nätet, alltså av en förövare som de aldrig har träffat utanför nätet, de har en mycket sämre hälsa, uppvisar fler symptom av posttraumatisk stress än vad de flesta andra typer av sexuella övergrepp leder till. Det här bekräftas också i en brittisk studie. Så med andra ord så finns det idag inget vetenskapligt stöd för att vi inte ska ta övergrepp som händer på nätet på största allvar. Tvärtom bör vi hantera det precis som andra sexuella övergrepp. Och som en flicka skrev till sin förövare: jag är rädd för vad du ska göra med mig nästa gång. Och egentligen så våldtar du mig. Ja, det går att våldta ett barn via webcam. Det menar drabbade barn, det menar kliniker och forskare, precis som vårt rättsväsende. Och därför får övergrepp på nätet aldrig negligeras eller förminskas. Jag har fokuserat på barnen idag. Och vad är det här handlar om? Jo, det handlar om barn som vill vara connectade. De vill vara i ett sammanhang, precis som vi alla vill vara. De vill vara tillräckligt bra, tillräckligt fina, tillräckligt smarta för att bli sedda. Rädslan att inte duga eller räcka till och en önskan om att vara perfekt leder dem till känslighet. Att inte bli sedd, inte få höra att man duger och är fin, det gör ett barn öppnare för kontakter på nätet. Tidigare övergrepp och ensamhet ger också en känslighet. Och för de som utsatts för övergrepp är skammen och skulden markant. De tycker att det är deras eget fel, att de får skylla sig själva. De skäms över att de skickar de där bilderna eller filmerna. Eller att de kanske tyckte det var kul att prata sex till en början. Vi ska inte heller glömma bort att barn, de är vana att göra som vi vuxna säger. Det är svårt att säga nej till en vuxen. Särskilt den som hotar och sprider ens avklädda bilder. Men det är också svårt att berätta för någon om övergrepp där man själv känner sig delaktig. Skammen och skulden leder till tystnad. Man vill inte berätta. För då har man ju inte varit perfekt. Så som man ska vara. Det som vi vuxna har tränat våra barn till sedan de var små. Sociologen Brené Brown säger att den perfektion som vi eftersträvar för oss själva och våra barn leder till en sårbarhet. Vi ska säga till våra barn att de inte är perfekta och aldrig kommer kunna vara det.
Men däremot är de värdefulla och får plats och får vara precis som de är. Med det synsättet så kommer vi få starka barn som är snälla mot sig själva och mot andra och som inte behöver ta risker för att känna sig värdefulla. Barn ska också vara på nätet precis som vi vuxna. Men det är vi vuxna som ansvarar för deras liv både på och utanför nätet. För vår verklighet ser inte ut som 1996 när Ines Uusmann sa att internet var en fluga. Verkligheten den är här och nu och den pågår både på och utanför nätet.